34-23 eller 41-62. Fyra vindruvor hänger över kanten på korgen. Det är 8% av alla vindruvor i korgen. Det finns x antal vindruvor i korgen. Det betyder så här. Vi har fyra stycken som motsvarar 8%. Och det finns x antal som motsvarar 100%. Så om vi dividerar x med 4 är lika med 100. Dividerar med 8. Vi multiplicerar båda leden med 4. Så har vi x är lika med 400. Dividerar med 8. Eller 200. Dividerar med 4. Så har vi 50 stycken. Ett annat sätt att räkna den här är att, kommer ni ihåg mina triangel så här? För att räkna hela, så vi måste dividera delen med andelen. Så andelen är, andelen är 0,08. Så delen är 4 stycken. Så för att räkna hela, eller vi kallar den för x är lika med. Delen så är 4 stycken, vi där med 0,08. Och vi multiplicerar båda led med 100, så får vi 400, vi där med 8. Så ser vi att vi kommer tillbaka i den här nu. Så x är lika med 50 stycken. Det finns ett annat sätt till att räkna. Till exempel, vi vet att 0,08 av det hela är lika med 4. Om vi dividerar båda leden 0,8, 0,08 menade jag. Så x är lika med, om vi förlänger den med 100, så har vi 400 dividerat med 8. Så gick vi tillbaka även i den här. Så tre olika sätt att räkna. Det blir samma svar. Ni kommer att få samma svar.